Det som det har gett tycker jag generellt är att det alltid finns en glädje här. Det hör man väl kanske på ljudnivån här liksom så där, i bakgrunden här. Men det finns alltid en glädje, det finns en värme. Och jag vet ju också att de här, många av de här besitter en rätt tung vardag så där, med bakgrunder som är tuffa och som har de får bära med sig då, till det här nya livet. Och den här aktiviteten blir väl ett andrum i det, kan jag känna lite och se också. Så jag ser det som en positiv effekt. Och genom det får ju jag också någonting tillbaka, känner jag, att man gör det för en god sak, och man ser de här killarna må bra liksom, och det är tillräckligt. Ja. Man blir glad, varm i hela kroppen att se att de mår bra av att vara här, och man ser att det här ger dem något. Det är jätteroligt att se. Vad ger det dig om man vänder på det? Det ger mig energi, och jag tycker också det är himla roligt att komma hit förra veckan. Jag mår jättebra att vara här. När jag ser att killarna mår bra, då mår jag bra. Jag tycker det är jätteroligt.